Jag ska väl ta och jag har hållit på och mediterat mycket nu. Eller ja, lite Wim Hof, lite sådär pranayama breathing liksom, att det är ursprungligen från yoga tror jag, i Indien i alla fall. Ja, det är liksom, tror jag, det är som Wim Hof snappar upp också med liksom. Men jag kör ungefär så här. Att lära mig liksom, man ska föreställa en punkt i naveln, liksom i en sfär, för att sänka tankarna liksom. Och då, ja, liksom man kör cirka 30 inandningar, alltså så mycket man orkar, alltså fullt in, och sen bara släppa. Och efter 30 så håller man andan hur länge som man vill, och sen en rejäl inandning och 15 sekunder och sen börjar om. Ja. Börjar jag. Kör lite grann bara. Jag kör en minivariant, sen 15 sekunder in. Yeah. Ja. Hasse Hoff eller Hans Hoff eller någonting, jag vet inte. Känslan i alla fall, men jag gjorde så gott jag kunde, jag lär mig hela tiden, så att det är väl inte helt perfekt heller, men well, skönt är det i skogen i alla fall. Tja.